Lektion 1. Utforska spännande händelser. Hej Anna, hörde du om den stora kanadensiska nationella utställningen i Toronto? Nej, det gjorde jag inte. Vad handlar det om? Det är en massiv årlig mässa med åkattraktioner, matkonserter och alla typer av utställningar. Det har pågått i över ett sekel. Det låter som väldigt roligt. Vad har de för utställningar? Alla möjliga saker, jordbruksutställningar, teknikdemosekonst och hantverk, it. Det finns något för alla. Det är fantastiskt. Har de några stora artister eller evenemang? Definitivt. De har vanligtvis stora musikaliska akter, rivningsderbyn, fyrverkerier och mer. Det är ett riktigt skådespel. Det låter otroligt. Jag skulle gärna kolla upp det om jag någonsin är i Toronto-området. Tack för att du berättade om det, John. När som helst. Låt mig veta om du behöver några tips för att navigera i evenemanget när du får chansen att gå. Lektion 2. Organisera ditt utrymme. Hej Anna, jag har jobbat på att omorganisera mitt hemmakontor på sistone. Har du några bra tips? Absolut. En sak som jag har tyckt vara till stor hjälp är att använda förvarningskärl och papperskorgar för att hålla ordning och reda. Det är en bra idé. Jag vill se till att allt har en anvisad plats så att jag lätt kan hitta den. Exakt. Att märka papperskorgen kan också göra stor skillnad. På så sätt vet du exakt vad som finns i var och en. Underbart, det måste jag testa. Jag vill också skaffa några hyllor för att maximera det vertikala utrymmet. Det är perfekt. Och du kan använda några dekorativa korgar eller brickor på hyllorna för att samla in mindre föremål. Utmärkt, det måste jag kolla upp. Jag vill också skaffa en trevlig skrivbordsarrangör för att hålla mina pennor i gem och andra tillbehör snygga. Lektion 3. Förberedelse för en fantastisk semester. Hej Anna, jag börjar planera min nästa stora semester och jag skulle kunna använda dina råd. Vad tänker du gå? Jag delar gärna med mig av alla tips jag har. Jag funderar på en resa till någonstans tropiskt, kanske Karibien eller Hawaii. Några rekommendationer. Båda destinationerna är vackra, men jag skulle luta mig mot Hawaii om du vill ha fantastisk natur. Det är en bra poäng. Vilka är några sevärdheter eller aktiviteter man måste se på Hawaii? Kolla definitivt in vulkanerna, som Haleakala och Kilauea. Och stränderna är helt enkelt fantastiska. Fantastiskt, det låter precis som jag vill. Har du några andra semesterplaneringstips på Hawaii? Absolut. Säg till om du behöver hjälp med att boka flyg, hitta ett bra hotell eller planera någon dagsutflykt eller aktiviteter. Underbart, jag uppskattar det verkligen. Det här kommer att bli en fantastisk semester, jag kan känna det. Lection 4. Essential Tech Vocabulary. Morgon, har du hört talas om de nya protokollen de har utvecklat för dataöverföring mellan datorer? Nej, det har jag inte. Vad är det för protokoll du pratar om? Jo, de har skapat ett gemensamt språk för kommandon och filformat så att olika datorsystem kan kommunicera med varandra.
Ja, jag förstår. Det måste göra det mycket lättare att dela information mellan plattformar. Vilka är några av nyckelfunktionerna i dessa protokoll? De viktigaste är standardiserade filtyper, konsekvent syntax för kommandon och överenskomna metoder för dataöverföring. Det hjälper verkligen att skapa ett universellt språk för datorer att prata med varandra. Det är fascinerande. Det är logiskt att när tekniken går framåt skulle vi behöva den här typen av protokoll för att möjliggöra sömlös anslutning. Tror du att detta kommer att förbättra datadelningskapaciteten avsevärt? Absolut. Med dessa protokoll på plats kommer överföring av filer, fjärråtkomst och plattformsoberoende samarbete att bli mycket mer strömlinjeformad. Det är en viktig utveckling för framtidens datoranvändning. Jag är glad att höra att teknikindustrin arbetar med lösningar som denna. Det kommer definitivt att göra våra digitala liv mycket enklare. Tack för att du fyllde i mig, John. Inga problem alls, delar gärna med dig av det senaste inom viktiga tekniska ordförråd. Säg till om du har några andra frågor. Lektion 5. Wellness Matters. Hej Anna, har du tagit hand om ditt allmänna välbefinnande på sistone? Du vet, jag har definitivt ansträngt mig mer. Vilka typer av aktiviteter tycker du om för ditt välmående? Jo, jag försöker hålla mig aktiv med saker som vandring och simning. De hjälper mig verkligen att känna mig energisk och balanserad. Det är jättebra. Jag har börjat med yoga och meditation på sistone. De har varit avgörande för mitt mentala och känslomässiga välbefinnande. Ja, dessa mindfulnessövningar kan göra en enorm skillnad. Det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för dina individuella behov. Absolut. Och jag har också försökt äta mer näringsrik mat. Rätt näring är definitivt avgörande för övergripande välbefinnande. Definitivt. En balanserad kost med massor av frukt och grönsaker kan verkligen öka din energi och hälsa. Vilka är några av dina hälsosamma favoritmåltider? Jag har älskat fräscha sallader med grillad kyckling och avokado. Och smoothies med spenat, bär och yoghurt är en annan go-to. De låter läckra och så närande. Det är bra att du prioriterar ditt välbefinnande. Tack, John. Det har varit en resa, men jag mår så mycket bättre när jag tar väl hand om mig själv. Hur är det med dig? Några nya hälsoaktiviteter du tycker om? Jag har faktiskt börjat klättra och jag älskar den mentala och fysiska utmaningen. Det är ett riktigt roligt sätt att hålla sig aktiv. Och bergsklättring, det är så häftigt. Det har jag tänkt prova. Vi kanske kan gå tillsammans någon gång. Definitivt, jag skulle gärna visa dig repen. Det är ett bra träningspass och en så stärkande aktivitet. Låter som en plan. Jag är glad att få prova det med dig. Fantastiskt är det ändå då. Jag ser fram emot det. Lektion 6. Designa ditt drömhem. Hej Anna, jag har funderat på att renovera mitt ställe. Jag vill ha något enkelt och elegant. Vad tycker du? Åh, det är spännande. Vi har många alternativ att överväga. Skulle du vilja satsa på en mer modern eller traditionell look? Jag lutar åt en mer modern estetik, men jag är öppen för förslag. Vad är dina tankar? Modern design har ofta rena linjer,
neutrala färger och mycket naturligt ljus. Kanske kan vi titta på några minimalistiska möbler. Det låter perfekt. Jag vill definitivt maximera det naturliga ljuset i mitt utrymme. Har du några andra tips? Fokusera definitivt på kvalitet framför kvantitet när det kommer till inredning. Och var inte rädd för att blanda texturer, som trä och metall, för visuellt intresse. Bra poäng. Jag vill att den ska kännas varm och inbjudande, inte för kall och steril. Hur är det med inredningsaccenter? Du kan göra lite härlig grönska, kanske konstverk och några mysiga slängkuddar. Det skulle verkligen dra ihop det hela bra. Jag älskar de idéerna. Det här gör mig så inspirerad att börja planera. När kan vi shoppa? När som helst. Jag är ledig i helgen om du vill besöka några hembutiker och få lite designinspo. Låter perfekt. Jag är glad över att få min plats att kännas fräsch och upphöjd. Tack för hjälpen, Anna. Självklart hjälper jag gärna till. Låt mig bara veta vilka andra frågor som dyker upp när du börjar. Kommer att göra. Jag uppskattar det. Det här ska bli kul. Lektion 7. Jones entreprenörialgeni. God morgon, Anna. Visste du att James Ross, grundaren av Toronto Electric Railway, också tjänade pengar som markspekulant i västra Kanada? Fascinerande. Jag insåg inte att han hade olika affärsintressen utöver bara järnvägen. Vad mer kan du berätta för mig om hans entreprenöriella satsningar? Jo, förutom järnvägen var han ganska framgångsrik inom fastigheter. Han skulle förvärva mark i västra Kanada och sedan sälja bort den i mindre skiften med vinst. Ja, jag förstår. Det låter som att han hade ett skarpt öga för lukrativa möjligheter. Bidrog det till att finansiera tillväxten av järnvägen också? Definitivt. Vinsterna från hans markaffärer gjorde det möjligt för honom att kontinuerligt återinvestera i utbyggnaden av järnvägsnätet. Det var en smart diversifieringsstrategi. Det är verkligen imponerande. Att använda ett företag för att driva tillväxten av ett annat. Var det något annat anmärkningsvärt med hans inställning till affärer? Vad jag har läst var han också ganska skicklig på att bygga strategiska partnerskap och allianser. Det hjälpte honom att navigera i konkurrenslandskapet. Intressant. Utnyttja relationer och samarbete för att ge honom ett försprång. Det är fantastiskt hur mångfacetterade framgångsrika entreprenörer kan vara. Absolut. Ross verkade ha en riktig förmåga att upptäcka nya trender och positionera sig för att dra nytta av dem. En sann visionär. Det är inspirerande att lära sig om pionjärer som han som banade vägen. Deras berättelser erbjuder fantastiska lektioner för blivande entreprenörer idag. Definitivt. Jag tycker att den här typen av affärshistoria är riktigt fascinerande. Ge mig idéer för hur jag kan närma mig min egen entreprenörsresa. Jag förstår varför. Att studera strategierna och tankesätten hos dem som kom innan kan vara så värdefullt. Uppskattar att du delar med dig av denna insikt, John. Naturligtvis gärna. Jag är alltid sugen på att diskutera affärer och entreprenörskap. Mycket mer där det kom ifrån. Lektion 8. Konstnärliga uttryck.
Hej Anna, visste du att du kan blanda och matcha olika konststilar och storlekar när du inreder ditt hem? Det är en bra idé. Jag har velat byta upp konstverket i mitt vardagsrum. Vilken typ av kombinationer skulle du föreslå? Charles, du kan koppla ihop en stor abstrakt målning med några mindre, mer detaljerade skisser eller fotografier. Det skapar en intressant visuell kontrast. Åh, det låter som att det skulle se riktigt snyggt ut. Och jag skulle kunna leka med olika ramstilar också, eller hur? Absolut. Att blanda ihop ramarna, kanske några snygga metall med mer utsmyckade trä, kan ge ännu mer djup. Jag älskar det där konceptet med att lägga upp olika konstnärliga element. Det låter dig visa upp en rad av dina personliga smaker. Exakt det. Och det håller utrymmet fräscht och visuellt stimulerande. Man vill inte att allt ska matcha för perfekt. Det är en bra poäng. Lite variation och kompletterande kontraster gör den mer dynamisk och engagerande. Definitivt. Jag tycker att det tillvägagångssättet fungerar bra för både moderna och traditionella inredningsstilar. Många kreativa möjligheter. Underbart! Det här ger mig stor inspiration att jobba med. Tack för att du delar med dig av dessa inredningstips, John. Självklart hjälper vi gärna till med några idéer. Se fram emot att se vilken kreativ gallerivägg du satt ihop. Inte jag heller. Det här kommer att bli ett roligt projekt. Jag uppskattar att du tar dig tid att prata om det. När som helst. Jag tycker om att diskutera design och visuell estetik. Mycket mer där det kommer ifrån om du är intresserad. Lektion 9. Den amerikanska närvaron på Hawaii. God morgon, Anna. Visste du att amerikanska fartyg började besöka Hawaii regelbundet och sjömännen förde med sig sjukdomar som öborna aldrig hade stört på tidigare? Jag insåg inte att den amerikanska närvaron hade en så dramatisk inverkan på Hawaii. Vad mer kan du berätta om den här historien? Jo, amerikanerna fick så småningom mer kontroll över öarna. De startade stora gårdar som kallas plantager och odlade grödor som sockerrör. Plantager, VE. Det låter inte särskilt bra för den infödda hawaiianska befolkningen. Jag föreställer mig att det störde deras sätt att leva. Absolut. Det amerikanska inflytandet förändrade gradvis Hawaiis ekonomiska och sociala struktur. Det var en komplex och utmanande period. Jag förstår. Så ankomsten av de amerikanska fartygen och nybyggarna förändrade verkligen hela landskapet, både bokstavligt och bildligt. Ja, det kan man säga. Det var en stor vändpunkt i Hawaiis historia, en som hade djupgående och bestående effekter. Fascinerande. Det är otroligt att tänka på hur sammankopplad världen höll på att bli redan då och konsekvenserna av det. Definitivt. Global handel och utforskning började verkligen forma lokala kulturer på betydande sätt. Det är en viktig lärdom i historien. Verkligen. Att lära sig om dessa tvärkulturella möten och deras effekter är så värdefullt. Tack för att du delar med dig av denna insiktsfulla bakgrund, John. Självklart diskuterar jag alltid gärna historia och geopolitik. Mycket mer där det kommer ifrån om du är intresserad. Absolut, jag är ganska nyfiken.
Det finns så mycket att packa upp när det kommer till de komplexa relationerna mellan nationer och folk. Definitivt. Det är ett oändligt fascinerande ämne. Många fler intressanta historier var den kom ifrån. Lektion 10. Övning det viktigaste. Hej Anna, har du följt med din träning på sistone? Absolut. Jag har blandat ihop det med olika träningsmaskiner för att jobba på min kondition. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av utrustning har du använt? Tja, jag har växlat mellan löpbandet, elliptisk och stationär cykel. De riktar sig verkligen mot olika muskelgrupper. Excellent. Det är alla fantastiska alternativ för att bygga uthållighet och stärka ditt hjärta. Definitivt. Och jag har märkt några andra fördelar också, som förbättrad flexibilitet och hållning. Det är underbart. Sådan crossträning är så viktigt för den övergripande konditionen och välmåendet. Överens om. Det handlar inte bara om cardio heller. Jag har tränat lite styrketräning också. Trevligt att väl avrundad strategi är nyckeln. Att stärka musklerna stödjer det kardiovaskulära arbetet. Exakt. Jag känner att jag har mer energi och min kärna är mycket starkare också. Fantastiskt, det är bra när du kan känna de positiva effekterna av en konsekvent träningsrutin. Absolut. Det har blivit en så viktig del av min livsstil nu. Jag gillar verkligen processen. Det är fantastiskt. Att behålla den motivationen och passionen för fitness är så viktigt. Det är det verkligen. Jag är nyfiken. Vilken typ av träning gillar du? Och jag är ett stort fan av simning, vandring och bergsklättring. Får verkligen röra på hela kroppen. De låter som väldigt roliga. Jag måste försöka lägga till lite nya aktiviteter också. Definitivt blanda ihop det och fortsätt utmana dig själv. Det är det bästa sättet att se fortsatta framsteg. Underbara råd. Jag uppskattar att du delar med dig av din träningsexpertis, John. Hjälper gärna till. Att hålla sig aktiv och frisk är så viktigt. Säg till om du behöver andra tips. Lektion 11. Ensamhet och sällskap. Hej Anna, jag har känt behovet av lite ensamhet på sistone. Vad tycker du om balansen mellan ensamtid och tid med vänner? Det är ett intressant ämne, John. Jag håller med om att ha lite ensamhet kan vara riktigt återställande, men jag älskar också att spendera kvalitetstid med vänner. Absolut. Det finns definitivt en tid och plats för båda. Ensamhet tillåter oss att ladda om och reflektera, men social anknytning är också så viktig. Definitivt. Jag tycker att jag är mer energisk och engagerad efter att jag har haft en chans att dekomprimera på egen hand ett tag. Samma här. Det är som att dina batterier laddas upp under den tysta tiden. Då är du redo att vara fullt närvarande med andra. Exakt. Och det är trevligt att kunna dela erfarenheter och idéer med nära vänner. Att dela toppar och dalar kan vara så meningsfullt. Jag håller med, det är bra att ha det stödsystemet. Även om jag värnar om dessa stunder av frid och kontemplation också.
Totalt sett finns det ett värde i båda. Ibland är det skönt att bara vara med sina egna tankar, men andra gånger är att skratta med vänner den bästa medicinen. Bra sagt det. Att hitta den rätta balansen är nyckeln. Vi vill inte bli totalt isolerade, men vi måste också få tid för oss själva. Definitivt. Det handlar om att anpassa sig till dina egna behov och preferenser. Vad fungerar bäst för dig när det kommer till solotid kontra social tid? Och jag skulle säga att jag försöker skapa minst lite solotid varje dag, även om det bara är 20-30 minuter. Men jag ser också verkligen fram emot våra vanliga häng med gruppen. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Lite av båda för att du ska känna dig balanserad och uppfylld. Jag är lik i det avseendet. Underbart, det är fantastiskt att vara på samma sida. Att upprätthålla den jämvikten är så viktigt för vårt allmänna välbefinnande. Absolut. Tack för den tänkvärda diskussionen, John. Jag gillar alltid våra chattar om den här typen av ämnen. Likaså, Anna. Det har varit ett nöje som alltid. Säg till om du någonsin vill ta lite kaffe och dyka djupare in i detta ämne. Lektion 12. Game-genres. Hej Anna, har du hört talas om de där nya språkkurserna som de precis har börjat erbjuda? Jag tycker att de verkligen är en gamergenre. Absolut, John. Jag har tagit dem i några veckor nu och de har varit så hjälpsamma. Det interaktiva formatet är verkligen engagerande. Det är fantastiskt att höra. Jag har tänkt anmäla mig, men har inte hunnit med det än. Vad gillar du mest med klasserna? Tja, lektionerna är bara så intressanta och relevanta. Instruktörerna gör ett fantastiskt jobb med att göra innehållet roligt och tillgängligt. Aha, det är fantastiskt. Jag föreställer mig att det gör att lära sig ett nytt språk mycket roligare än traditionella metoder. Definitivt. Och de små klassstorlekarna tillåter mycket övning i att prata med de andra eleverna. Det stärker verkligen mitt självförtroende. Utmärkt, den där praktiska erfarenheten måste vara ovärderlig. Jag är såld, jag ska anmäla mig så fort jag kan. Underbart, John. Jag tror att du verkligen kommer att få ut mycket av det. Meddela mig om du har några andra frågor när du börjar. Kommer att göra det, tack Anna. Jag ser verkligen fram emot att förbättra mina engelska kunskaper på ett engagerande sätt. Lektion 13. Kollektivtrafik. God morgon Anna. Jag har en snabb fråga till dig. Hur effektiva är de allmänna bussarna i den här staden? Bussystemet här är faktiskt riktigt bra, John. Det är ett av de bästa sätten att ta sig runt i staden. Bra att veta. Jag funderar på att lita på bussarna istället för att köra bil. Är rutor och tidtabeller tillförlitliga? Ja, rutter och tidtabeller är mycket konsekventa. Bussarna går ofta och hållplatserna är bekvämt belägna. Underbart, det låter perfekt. Jag hatar att syssla med trafik och parkering, så bussarna kan vara riktigt tidsbesparare. Absolut, bussarna är en enorm tidsbesparare. Dessutom behöver du inte oroa dig för huvudvärken med att köra bil. Utmärkt, då ska jag definitivt prova kollektivtrafiken. Tack för användbar information, Anna. Självklart delar jag gärna med mig av vad jag vet.
Meddela mig om du har några andra frågor när du börjar använda bussarna. Kommer att göra det, uppskattar det. Jag ser fram emot att kunna luta mig tillbaka och koppla av på pendlingen. Lektion 14. Undersöka resalternativ. Hej Anna, jag försöker planera en resa, men jag vet inte hur. Jag ska gå tillväga för att boka ett hotellrum. Några råd? Det första jag skulle föreslå är att läsa igenom recensioner från andra resenärer innan du fattar ett beslut. Bra poäng, jag vill definitivt få en känsla av hur olika hotell är. Några andra tips? Absolut. Jag skulle också rekommendera att jämföra priser på flera bokningssajter för att hitta det bästa erbjudandet. Ja, det är vettigt. Måste shoppa runt för att få mest valuta för pengarna. Exakt. Och glöm inte att ta hänsyn till faktorer som plats, bekvämligheter och betyg när du utvärderar alternativ. Förstår, det är alla väldigt viktiga saker att tänka på. Jag vill vara säker på att jag hittar den perfekta passformen. Definitivt. Att ta sig tid att göra din forskning kommer att löna sig i slutändan. Du kommer att sluta med ett fantastiskt hotell. Jag uppskattar råden, Anna. Jag kommer att se till att följa dessa steg när jag börjar boka min resa. Underbart. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Säg till om du har några andra frågor som dyker upp på vägen. Kommer att göra det, tack igen. Jag känner mig mycket mer beredd att ta itu med hotellbokningsprocessen nu. Lektion 15. Byggande och hantverk. Hej Anna, jag har gjort några DI-projekt runt huset på sistone. Vilken är din favoritdel med att bygga eller pyssla? Det är ett roligt ämne. Jag gillar verkligen den praktiska problemlösningsaspekten av hantverk. Det är så tillfredsställande att förvandla en idé till en påtaglig skapelse. Jag håller med, det är något mycket givande med den processen. Och att se ditt projekt komma samman steg för steg är riktigt coolt. Definitivt. Dessutom tycker jag att det är ganska avslappnande och meditativt att bygga eller göra saker för hand. Ja, fokus och koncentration som krävs hjälper den att hålla sig robust och välkonstruerade, eller hur? Exakt. Det gör att jag verkligen kan trimma bort distraktioner och bara vara närvarande i nuet. Hur är det med dig, John? Vad gillar du mest? Jag skulle säga att min favoritdel är att se den slutliga produkten och veta att jag gjort den själv. Det finns en verklig stolthet över det. Jag kan tänka mig. Att lägga ner tid och kraft på att skapa något från grunden måste vara så glädjande. Det är det verkligen, och den inblandade kreativiteten är bara energigivande. Jag älskar att kunna skräddarsy och anpassa mina projekt. Jag kan se det. Möjligheten att skräddarsy saker efter dina egna preferenser och stil är en stor del av överklagandet. Absolut. Det är ett bra sätt att sätta en personlig touche. Har du några favoriter i projekt du har genomfört? Jag måste säga att min skräddarsydda bokhylla är en av mina stoltaste skapelser. Processen med att designa och bygga den var så rolig. Bra, det låter som ett riktigt givande projekt. Jag kan bara föreställa mig hur fint det måste se ut i ditt hem. Det blev jättebra.
Kanske kan du och jag samarbeta om en framtida DI-satsning någon gång. Det skulle jag älska, Anna. Att studsa idéer från varandra skulle göra processen ännu roligare. Lektion 16. Äventyr utomhus. Hej Anna, jag tänkte ta en promenad i helgen. Vill du gå med mig? Åh, en vandring låter underbart, John. Jag vill gärna gå med dig. Vart tänkte du åka? Det finns ett spår precis i utkanten av staden som jag har velat kolla in. Det ska ha några fantastiska vyer. Perfekt, det låter rätt i min gränd. Jag har inte vandrat på evigheter, så jag ser fram emot att komma ut och utforska naturen. Underbart, jag är glad att du är ombord. Det ska bli skönt att få lite frisk luft och träna efter att ha varit inbäddad. Definitivt. Och det är det perfekta sättet att uppskatta årstidernas växlingar. Jag kan inte vänta med att se höstens lövverk. Inte jag heller. Färgerna den här tiden på året är fantastiska. Den här vandringen kommer att bli den perfekta höstaktiviteten. Absolut. Jag måste se till att jag har rätt utrustning packad, men annars är jag redo. När tänkte du åka? Vad sägs om lördag morgon? Det borde ge oss gott om tid att slutföra leden och njuta av landskapet. Låter bra. Lördag morgon funkar perfekt för mig. Jag ska markera det i min kalender. Utmärkt, jag ser verkligen fram emot det, Anna. Det här kommer att bli ett roligt litet äventyr. Lektion 17. Hitta inspiration. God morgon, Anna. Jag beundrade ditt senaste konstverk häromdagen. Det är så kreativt och unikt. Tack, John. Jag är glad att du tycker om det. Som konstnär finner jag inspiration överallt omkring mig. Det är verkligen intressant. Varifrån hämtar du vanligtvis din inspiration? Tja, jag tycker att kreativitet kan utlösas av de mest oväntade saker. Även de minsta detaljerna i det dagliga livet kan vara fängslande. Jag kan se det. Att upprätthålla ett observant öppet tänkesätt måste vara nyckeln för en artist som dig själv. Definitivt. Det handlar om att verkligen ta sig tid att uppskatta omvärlden. Färgerna, formerna, texturerna, de är alla potentiella inspirationskällor. Det är väldigt vettigt. Det påminner mig om hur några av de största konstnärerna genom historien har hittat skönhet i det vardagliga. Exakt. Några av mina favoritverk har kommit från att helt enkelt observera den naturliga världen eller människorna i mitt liv. Det är riktigt coolt. Jag föreställer mig att det hjälper till att hålla ditt arbete fräscht och genuint. Absolut. Att ta vara på den källan av kreativitet runt omkring mig är det som driver min konstnärliga process. Jag kan förstå varför dina bitar har en så fängslande kvalitet på dem då. Inspirationen lyser igenom. Tack, John. Jag är glad att mitt arbete resonerar med dig. Kreativitet är ett så kraftfullt och givande utlopp. Det är det verkligen. Du har inspirerat mig att börja ägna mer uppmärksamhet åt de små sakerna i mitt eget liv.